Så, ja. Nu vinkar ett glatt gäng här. Då ska vi se vilka ni som sitter här och vinkar. Och vilka vinkar ni på? Våra kamrater. Era kamrater från Värmland. Ja, just det. Men det måste man ju säga. Värmland, här borta. De vinkar. Här borta, Värmland. Säger jag. Lite grann. Vi befinner oss nu i mingelfasen här. Vi försöker sätta oss. Vi har alltså en preliminär programstart klockan 10.00. Men vi har också fått höra över telefon här att en buss ifrån Östergötland har räknat fel på tiden och vi kommer att ringa till dem alldeles strax och så vidare och så vidare. Jag heter Mats förresten. Hej, hej! Hej! Det är ju så att vi ska spela, jag kan ju säga det redan nu så behöver ni inte undra. Vi kommer alltså att spela in ett program som vi kallar för Handslaget, för det är ju många fler än ni som sitter här som vill ta del av det som vi kommer att få ta del av. Så att vi kommer att göra det här som en liten tv-inspelning skulle man kunna säga. Och jag kommer att tala om för er hur ni ska vara som studiopublik här så att det blir spontant sen när vi spelar in alltså. Men vi ska öva på det när alla har satt sig så att det kommer att bli. Sitt inte och sväva i osäkerhet här nu, utan vi kommer att öva på lång och kort applåd och spontant skratt och så vidare. Så att det har vi. Vi har gott om tid alltså. Och vi bandar ju så vi kan ju lika gärna börja 10 över. Så vi ska avvakta den här bussen lite grann och så vidare. Sitter ni bra? Ja, där måste det vara lite mera ja på en gång. Sitter ni bra? Ja, men exakt. För det är ju tv-inspelning sen att ni fattar. Ja, bra. Så det blir spontant. Ja. Välkomna säger jag lite informellt till er som har hittat hit. Och där sitter jag. Vi kan bara göra så. Vi har nämligen, det är så många bitar. Kan inte älska den mannen. Kisa lite grann med ögonen och dimma blicken och tänk på någon annan så kanske det går lättare. Ja, då ska vi se. Pass på då, för då kommer inte jag säga här kommer jag, utan det blir musik och så bara kommer jag in i bild. Så att det här är lite viktigt att ni är med där ute. Pass på, då kommer Kajsa och räkna ner. Tack. Tack, tack. Och varmt välkommen säger jag till er som följer oss hemma vid tv-apparaterna. Jättebra att ni applåderar. Fortsätter där så jag får börja prata i applåden. Känns jättebra. Kul med busvisslingar. Mycket kärlek i rummet. Då har vi en minut eller kortare? En minut, det är jättenära nu. Alltså, skit nu. Hej och välkomna.